Socialdemokraterna, vad är det de har sagt under så himla lång tid? Att invandringen kommer att bli lönsam längre fram. Bara man satsar tillräckligt mycket på utbildning. Bara vi sätter migranter på en kurs så kommer alla problem lösa sig. Men utbildning verkar inte alltid vara lösningen på problemen. Vi kunde i dagarna nås av ett reportage om att inte alla som har gått en vårdutbildning är anställningsbara. Varför det? Jo, på grund av för dåliga svensk kunskaper. Personal och chefer inom äldreomsorgen i Linköping berättar för SVT att en del som gått dessa utbildningar, som till exempel till vårdbiträden eller undersköterskor, kan för dålig svenska för att överhuvudtaget vara anställningsbara. Men inte ens bara det. De säger även att långt ifrån alla som söker jobb inom äldreomsorgen verkar vara intresserade av att jobba där överhuvudtaget. Monica Klang som är en undersköterska på ett vårdboende i Linköping säger följande till SVT och jag citerar. Det märker man ganska snart att de inte verkar så intresserade och då är det svårt att lära ut våra kunskaper till dem. Slutetat. Men vad säger det att folk som söker jobb inom den hårt pressade vården inte kan tillräckligt bra svenska? Hur fullständigt är inte misslyckandet av politiken som förs i Sverige då? Och när man inte kan utbilda bort problemen som uppstått som resultat av en stor invandring till Sverige, hur ska då Socialdemokraterna lösa det här? De pratar alltid om att utbildning är svaret. Men vad finns det för mer lösningar? Socialdemokraterna och flera andra partier driver dessutom på för en fortsatt stor invandring till Sverige med hela 88 000 nya beviljade uppehållstillstånd år 2020 under ett pandemiår. Så, Stefan Löfven, vad ska ni göra nu? Jag väntar på ditt svar.